första perioden så tog inställningen 1-0 och målet görs av nummer 20 utan assist. Fyra och 14 utvisas nummer 8 i Sollentuna. Kommer mot att inte få det. Sollentuna åter på uttaget. Thank you.
Ahí sí. Thank you.
13 och 24 in i första perioden. Utöver Kroing sin delning till 2-0 och målet görs av nummer 21 utan assist. Utvisas nummer 8 i Sollentuna, 2 minuter till kvarteret. Sollentuna på fullgången. Thank you.
Kroppen i första perioden, utvecklar vi sin ledning till Pedro. Målet var som nummer 20 och assist 115.
5-21 in i andra perioden. Vi tackar ungdomsledning 4-0. Målet görs av nummer 10, Francis Nia. Det är bara en back nu. Det är bara en back. Thank you.
Nej, se. Stad 37 in i andra perioden utökar vinstledningen till 6-0 och målet görs av nummer 16 utan assist. Thank you.
Utöka vinst till 7-0 och målet i Asson nummer 21, assist nummer 17. Återstår snart på en minut av matchen. See?